Vill du uppträda? Det är ingenting som bara mamma vill, va? Nej. Nej. Tala om vad du vill göra. Vara en singer och en movie star. En singer och en movie star. Och det är det du ska bli. Nu är det folk som fotograferar oss. Ska du vända dig emot? Vem är den som fotograferar oss? Kan jag gå på toaletten? Ja. Vill du öva en gång till sen? Ja. Mm. Vad är det jag hör? Är det Somewhere Over the Rainbow? Nej. Det är någon som sjöng någon typ av låt som lät som Rikas, men det var det ju inte. Excuse me. Hey, yes. How are you? How are you? Gunilla Persson. My name is Gunilla Persson. Nice to meet you. Nice to meet you. My name is Nick Vitale. I'm here at Hollywood Gutter, and it's a new production. I was wondering if we could... interview you and your daughter. Of course you can. Okay, cool. Is she okay? She's totally okay. She's a little under the weather, however, with a cold. How have you guys gotten to this state right here? Well, we've been having her sing since she was born, basically. She was out of the womb. Yeah, she was singing out of the womb and acting out of the womb, and also with this singing voice that she's got, mm-hmm. I would really be doing her a disfavor, holding her back. Hey, cutie, what's your name? Erika. Erika, I'm Nick. Nice to meet you. Most of you, is your mama seeing you have a little bit of a cold? Yeah. You doing all right? Are you coping well? Are you doing okay with the cold? Yeah. Are you nervous at all? A little bit. So, how do you feel about your mom being involved? Does she help you out a lot? Yeah. Yeah, she does. What does she help you out with? What does she do? She does a lot for me. Like what? She helps me sing, and she is really nice. Well, hey, you know, I don't want to take too much of your time. Thank you so much for chatting with me. Well, I wish you the best of luck. Thank you. Go get him, Tiger. You've got a beautiful voice. It doesn't thank even you. Matter if you have the cold. You guys have fun. Good thank luck. You. Break a leg. Mm-hmm. See you guys. Thank you so much. Thank you. What do I feel about the two? I think she's extremely talented. I think that Mom is certainly a very... supportive of her career. I think she also wants the best for her daughter. I also think that, you know, maybe kids need to be kids, and maybe she, you know, there's a fine balance in between what a child wants and what a mother wants. Erika, you not okay? Okay. Du kräktes. Erika, du behöver väl inte vara nervös för att du inte kan sjunga, för du kan ju sjunga. Vet du vad? Att det är jättebra att du kräks, för då får du upp det här slemmet som sitter i halsen. Det är Gud som gör så att du gör det, förstår du? Det är Jesus som ser till att du kräks nu. Jag bett till honom. Och han såg att det stressat sina otäckt slem i halsen. Och det är det som gör att du kräks, inte att du är nervös. Det är jättebra att du kräktes. Jättebra att du kräktes, Erika. Det är jättebra. Ta med mig jackan. Ja, nu är det snart dags för Erikas sång. Och jag följer med henne in så länge. Behöver du vatten?